Så, Jag ska lösa den här ekvationen. Jag vill få x xet ensamt så jag får börja med att dividera med 4 på båda sidor. Så x upphöjt till en tredjedel är detsamma som de 5 delat med 4, och Det är 1,25 här. Och Sen får jag upphöja båda sidorna till 1 genom den här exponenten. Och Att upphöja till 1 genom den här exponenten det är detsamma som att upphöja till 3. Eftersom 3 multiplicerat med en tredjedel är 1. Så jag skriver här att x är lika med 1,25 upphöjt till 3. Så x är ungefär lika med 1,25 upphöjt till 3. Och det blir om jag har tre värdesiffror så blir det 1,95. Så 1,95 är svar.